I huvudstadsbladet kan vi läsa om en massaker på Öland för 1500 år sedan, där runt 200 människor, gamla som unga, skoningslöst slogs ihjäl. De döda lämnades kvar, vilket ger forskarna en unik inblick i hur människorna levde och dog. Unik inblick i hur människorna levde och dog. Det står just att de slogs ihjäl. Ja, forskarna får en unik inblick i hur folk som slogs ihjäl för 1500 år sedan dog. De slogs ihjäl! Men man får en inblick i hur de dog. Det är unikt. Du blir snart unik. Oj, jag har alltid velat säga Öland.